Nej, men jag tycker det här känns bra. Siffrorna ser bra ut, pekar på rätt håll. Jag har inget att tillägga. Nej, inte jag heller. Då tycker jag vi avslutar det här med lite trevligheter. Vad säger som att gå på porrklubb? Du menar... Skattebetalarna bjuder. Bifalles. Kan du börja rycka i batongen, va? Porrklubb!